Ja, Elin Rubensson, dagen efter finalen, hur känns det idag? Bra, såklart. Vi hade en bra kväll igår där vi firade silvermedaljen, så det var roligt. Vad gjorde ni för någonting? Vi hängde på rummet, eller först främst gick vi till ett hotell här och käkade lite och var med laget och truppen och sådär. Och firade lite, sen gick vi tillbaka till Osbyn och hade det trevligt. Hur lång tid, man såg ju direkt efter matchen att ni var, att det var deppigt i laget. Hur lång tid tog det innan ni kom in i något slags firarmode? Ja, det är såklart. Man vill ju inte förlora fotbollsmatcher. Och speciellt en final. Vi skulle gå för guldet, så det är klart att vi var besvikna. Men samtidigt sa vi till varandra att vi måste njuta av det här. Vi har tagit oss till final. Det är historiskt. Och jag åker hem med en silvermedalj, det är riktigt stort. Så vi sa att vi måste njuta av stunden i den. Det är inte säkert att man står här igen. Du har medaljen på den, kan du hålla upp den lite? Hur känns det att hålla i den där? Ja, den är tung, men det känns fantastiskt bra. Hade du kunnat drömma om det när du åkte hit i Rio? Ja, vi drömde om det, det gjorde vi. Och vi siktade på medalj. Och vi visste att långt där inne att vi kunde nå det. Men det är rätt fantastiskt när man väl står med den i handen. Det kommer bli firande när ni kommer hem imorgon. Vet du någonting om vad som händer? Jag vet att vi ska till Kungsträdgården på kvällen där. Sen exakt vad som händer vet jag inte riktigt, men jag hoppas att det kommer mycket folk.